3253 eller 3256. För funktionen f av x är lika med e på pi till kx gäller f vis x minus 2 f av x lika med 0. Bestäm konstanten k. Okej. Har väl f av x är lika med e på pi till kx. Så f prim x är lika med k, den går ner. E upphöjt till kx, den ändrar inte. Och sen f bis x är lika med k upphöjt till 2, e upphöjt till kx. Okej, okay. Så det skulle stå här. F bis x subtraherar med 2, f av x är lika med 0. Så har vi f bis x är k upphöjt till 2, e upphöjt till kx, så tar jag med 2 multiplicerar med e upphöjt till kx, är lika med 0. Det var den. Då har vi, om vi har k av x, e upphöjt till kx, som en gemensam faktor finns där är e upphöjt till kx här, finns här också. Så har vi k upphöjt till 2, subtraherar med 2, är lika med 0, som är kvar i parentesen. Om vi dividerar alla termer med e upphöjt till kx, så den här blir 1. Så har vi k upphöjt till 2 minus 2, är lika med 0. Adderar vi båda led med 2, så har vi k upphöjt till 2 är lika med 2. Tar vi rutan ur av båda, så har vi k är lika med positiv negativ 2. Det är två värden. Ska vi testa? Så har vi f av x är e upphöjt till 2x. Nej, rutan ur 2. Alla, det var fel. Rutan ur 2, x och f bis är det blir roten ur 2 i kvadrat i upphöjt till roten ur 2 x. Då har vi, om vi adderar, vi har, och det här blir 2 i roten ur 2 x. Så har vi, om vi använder den här nu då, så har vi 2i upphöjt till negativ n, roten ur 2, x, så tar vi 2i, f av x är där nu, upphöjt till roten ur 2, x. Ser ni att den här är 0? Så vi har bevisat att det går. Vad händer med negativ då, så har vi f av x är lika med e upphöjt till negativ roten ur 2, x. F bis x, så har vi negativ roten ur 2 i kvadrat e upphöjt till negativ roten ur 2, x. Så har vi också 2, e upphöjt till negativ roten ur 2. X. Då har vi, om vi ska använda den här igen, f bis har vi där, 2 e upphöjt till negativ roten ur 2 x, subtraherar med 2 e upphöjt till negativ roten ur 2 x. Det är också 0. Så vårt svar för k är rätt.